Hej, jag heter Malin Lund Kopparklint och är kandidat till landstinget i Värmland. Trygghet är grunden för ett gott liv. Alla barn har rätt att växa upp i trygghet. Ibland brister den tryggheten. Då ska det vara lätt att få hjälp. Jag vill stärka upp kompetensen och skyddsnäten runt våra barn. Inga barn ska falla mellan stolarna.